bromsar där försiktigt. Där sitter vi. Håller i dörrarna. Måste vara två man ska köra med den bilen. Ja, precis. Jag fattar inte hur det gick igenom besiktningen. Vad fan vilken hastighet? Jag ser inte. Nej, vad fan är hastighetsmätaren? Tommy, det är inga jävla förhördes. Tommy! Så inte spinna. Man har letat bilen som jag har gjort. Ska inte fan sätta på grejerna. Nej. Han tänker krusa så här i Westeros. Ja, det blir gummi av det alltså. Ja, så in i helvete. Fan. Jag vet inte vad du snackar om. Jag håller på att trimma motorer och sånt. Han kan här också. Är det avgas så? Jag tänkte köra på dem i kort tid. Jag ska ändå ha nya däck så att det... Men det ska inte jag. Fy fan vad gummi det går alltså. Jävlar. Nej, får du filma? Ska du filma Jerry? Ja. Nej. Jag såg du körde på där på vänster. Ja, jag var emot där. Jag hörde det. Jag tror inte riktigt. Det är livet.